Okej, okay, det här är Hugskott band 2 ska spela en ny låt som heter Örnsköldsvik. Mitt namn är Ingvar Birgersson. Jag bor i Örnsköldsvik på en gata med vägbulor som bromsar snabb trafik. Jag åker ofta tåg. Jag åker ofta buss. Jag åker gärna bil när jag blir erbjuden skjuts. Jag har barn och barn, barn och barn, barns barn och är gift med min fru. Nej, det har inte alltid varit så bra som det är just nu. Jag bodde först i södra Sverige men längtade till norr. Första jobb och jag fick min första lön. Jag stod på ett lager och sorterade frön. Det är med obehag jag minns min första anställningsintervju. För det har inte alltid varit så bra som det är just nu. På väg till Örnsköldsvik. Det har jag alltid varit. På väg till Örnsköldsvik. Började som fattig och slutade som rik. På väg till Örnsköldsvik. Jag har sparat alla gamla pass, även de som har gått ut. Det finns stämplar som bevisar att jag reste in och ut. Det finns tre från Argentina och en ifrån Nepal. Men det bästa stämpeln är nog den jag fick i Senegal. Jag skulle gärna suddat bort stämpeln från Peru. Nej, det har inte alltid varit så bra som det är just nu. Och förra veckan var jag i Gävle. Vi var där allihop och hälsade på fru Nilsson som har känt mig sen mitt tog. Då kom min syssling Östern, hade med sig fröken Lund. Hela familjen Söderborg kom ner från Östersund. Jag hade inte pratat med Östern sen hösten 87. När det har inte alltid varit så bra som det är just nu. På väg till Örnsköldsvik. Det har jag alltid varit. På väg till Örnsköldsvik. På väg till Örnsköldsvik. Vi startade ett företag. Vi gjorde ljus lasyr. Vi hade kommit på ett sätt att göra den mindre dyr. Östern skötte bokföring, pappersexercis. Jag höll i tillverkningen hemma vid min spis. Efter ett år hoppade Östern av och gick med SMU. Nej, det har inte alltid varit så bra som det. Det har jag alltid varit. På väg till Örnsköldsvik. Ett av mina barnbarn har examen i gymnastik.